Kemins dag är en viktig dag för oss som vi gärna vill vara ute och fira. Det gör vi på flera olika ställen runt om i Sverige. Bland annat så är vi här på Sergels torg och firar. För att få fler intresserade av kemi så har vi allt ifrån kemidraken Berta på besök som då tar hand om de yngre barnen och lär dem kemiexperiment och visar på vad det kan vara. Och sen så har vi även kemins dagexperimenten, alltså det som 110 000 elever runt om i Sverige gör nu fredag och lördag. Det gör vi här på Sergels torg. Alla de små barnen tycker det är kul med kemi. Och det gäller att hålla det intresset vid liv, göra det roligt, ofarligt. Det här är blå, lila. Vi jobbar med vardagskemi. Det innebär att vi använder inga konstiga kemikalier, utan det är ju bara sådana saker som man hittar hemma i skafferiet. Det funkar jättebra. De får träna på många olika saker. Motoriken, lära sig att hälla, handskas med riktiga provrör. Man kan börja hur tidigt som helst. Det här kan man gå hem och göra i sitt eget kök utan problem. Det klarar alla föräldrar av att göra med sina barn. Vi kommer att behöva många nya kemister framöver för att driva vidare den fina tradition vi har i Sverige med duktiga kemister.